Hej! Jag ska visa hur du kommer igång med uppsatsmallen. Den här uppsatsmallen har SLU-biblioteket gjort som du kan använda till ditt självständiga arbete eller examensarbete. Du måste inte använda den här mallen. Kolla med din handledare eller institution vad som gäller för dig. Mallens funktion är att underlätta ditt skrivande genom automatiska formateringar. På så vis så behöver du inte själv lägga ner tid på att få texten att se ut på rätt sätt. Genom att välja olika formateringar tvingar du texten att följa ett speciellt utseende. Vad är då formateringar? I uppsatsmallen som jag har öppen här så kan man se formateringar genom att klicka på formatfönstret här uppe till höger. Och nu har jag en Mac och jag ska visa var du hittar det om du har Windows. Men i Mac så hittar du formatfönstret här uppe till höger. Jag klickar där och då ser vi alla formateringar som vi har lagt in. Vi har alltså bestämt hur rubrik 1 ska se ut, hur text efter rubrik ska se ut, beskrivning av figur och så vidare. Så att när du skriver i din uppsats så markerar du ett stycke på det här viset. Här ser vi att vi har lagt in att det här är till framsidan, main page och subtitle. Men om du skulle ändra till något annat så väljer du bara här. Och så ser vi att den får ett annat utseende som vi ser här. Så här kan du alltså se formateringarna. I Mac finns det också något som heter Visa skrivhjälp här nere. Om jag klickar i här, då ser vi att jag får färgfält. Olika färgkoder. Och då kan jag lätt kolla igenom uppsatsen och se vad jag har för formateringar i texten. I de här olika färgkoderna. Här ser vi att det är 20 och 21. Och i listan så är det att det är sammanfattning efter rubrik kommer först. Och sen har vi vanlig sammanfattning text. Och sedan 19 nyckelord. Så här kan vi också kontrollera att det är rätt formatering. Och det är alltså i Mac. Och hur det nu ser ut i Windows ska vi kika på. Jag har lagt in en bild här så vi kan se vad du hittar i Windows. I Windows så har du den här lilla rutan här uppe och här visas då olika formateringar. Om du klickar på den här lilla pilen som är här längst nere i hörnet, då kommer det här fönstret fram med styles, formateringar. Så under den här rutan, den här lilla pilen, klickar du där så får du fram samma lista som jag har här. Så det är bara var du hittar det någonstans som skiljer sig mellan Windows och Mac. Annars så är det alltså samma. När du öppnar mallen så kan du följa våra instruktioner som vi har lagt in. Du kan radera dem direkt och så kan du börja skriva sedan det du vill ha i din uppsats. Du kan alltid öppna en ny version av mallen för att läsa instruktionerna. Eller kika på vår hjälpguide i Canvas som jag ska visa sedan. Nu ska jag visa vad som finns i den här uppsatsmallen. Här har vi då framsidan. Och här har vi då lagt in så att du fyller helt enkelt bara i. Du skriver här vad din titel ska vara. Och på samma sätt under titeln som du har här. Och ni ser att den byter genast format här så vi ser att det är rätt format. Och på samma vis så fyller du i dina uppgifter här på framsidan. Rutan som vi har här, den klickar du för att komma i. Och så väljer du de uppgifter som gäller för dig och fyller i. Ni ser också att på framsidan här så har jag lagt in en egen bild. Istället för den bild som finns redan i uppsatsmallen. Du kan också välja att lägga in en egen bild. Och vi kommer att lägga ut instruktioner för hur du gör detta. Om du vill ha en annan bild här. Och på den här sidan är det samma sak. Du fyller helt enkelt bara i de uppgifter som du har. Och har du inte, om sådan finns har vi skrivit på några här. Så att på några exempelvis serietitel eller delnummer. Så finns det inte så behöver du inte skriva det. Men här är liksom framsidan och titelsidan är liksom att du bara fyller i de uppgifter du har. Vi har lagt in en sammanfattning. Och här skriver du sammanfattning på svenska och så ska du också skriva lite på engelska. Ett så kallat abstract. Så det fyller du i där. Och förord. Om du vill ha ett förord så kan du skriva det.
Vi har lagt in en innehållsförteckning och här har vi gjort för att förenkla för dig så har vi skrivit att ta inte bort den utan låt den ligga kvar och uppdatera den bara när du är färdig. Så då lägger du in dina egna rubriker och sen så markerar du bara innehållsförteckningen, så går du upp till referenser och så väljer du uppdatera tabell. Då kommer den uppdaterad till dina rubriker som du har lagt in. Så det enklaste är faktiskt att låta den här ligga kvar och så uppdaterar du den sen. Tabellförteckning, om du har många tabeller, så har vi lagt till en sån här förteckning så du kan lägga till dina tabeller. Figurförteckning på samma sak. Och vi har också instruktioner hur du gör såna här förteckningar. Om du har många tabeller och figurer så kan det vara bra att ha en sån här förteckning. Förkortningar kan också vara vanligt att ha och har du många förkortningar så kan du ha dem på en sån här sida. Vi har gjort en tabell där du bara fortsätter att skriva och fyller på och tar bort de här som vi har lagt in bara som exempel. Så här kan du fylla på. Inledning. Här börjar du skriva din uppsats. Och här har vi då gjort i själva texten. Ni ser att det här formatet har text efter rubrik. Och om jag då gör en ny rad här. Om du vill ha automatiskt så brukar det vara att du får ett så kallat normal. Att efter text, efter rubrik så kommer sedan normal och då får du ett litet indrag här. Men om du inte vill ha text som har indrag, då markerar du och så väljer du text med blankrad. Då får du en text som följer på det här sättet. Så det är liksom en smaksak. Men välj alltid text efter rubrik, efter rubrik. Men sedan väljer om du vill ha normal som då får ett indrag. Eller då text med blankrad utan indrag. Så det får du välja hur du vill ha i din text. Här har vi lagt in de här instruktionerna. Och de här rubrikerna är väldigt lätta att ändra på. Du markerar bara och så väljer du vilken rubriknivå du vill ha. Tabeller. Här har vi instruktioner för tabeller. Den lägger du in i Word, en tabell, och sen lägger du till en sån här tabellbeskrivning. Vi har instruktioner för det som du kan kika på. Och på samma sätt att lägga in en figur har vi också instruktioner för. För att när du lägger in en figur så kommer den att visas som en remsa eftersom det är formateringar i den här mallen och den kan bara tolka text, inte bild, så du måste ändra layout på den så att den kommer att visas. Men du kan kika på de instruktionerna. Vi har också skrivit här hur du gör för att markera bilden och välja layouten. Och sen också har vi då en figurbeskrivning som du ska ha här. Och det är också ett speciellt format, beskrivning figur. Listor har vi också, instruktioner hur du gör listor. Och citat. Och här har vi då exempel på hur rubrikerna ser ut. Referenserna har vi här och Zotero exempelvis funkar utmärkt att koppla till uppsatsmallen. Annars så kan du då välja att markera dina referenser och så väljer du referenslista som formatmall. Så där kan du välja om du vill ha ett referenshanteringsprogram eller så matar du in själv och så väljer du stilen referenslista. Och slutligen också tack om du vill rikta tack till någon som har hjälpt dig. Och bilagor. Så här ser själva uppsatsmallen ut. Nu ska jag visa hur instruktionerna i Canvas ser ut, som du också kan kika på. Nu är jag inne i Canvas. Vi har alltså gjort en instruktionssida för dig i Canvas där du ska kunna få snabb hjälp när du jobbar med uppsatsmallen. Här har vi den här modulen Kom igång där du hittar mallen och den här filmen som du kikar på nu. Sedan har vi lagt in olika moduler för framsidan, rubriker, innehållsförteckning, tabeller, figurer och en FAQ. Alltså vanliga frågor. Så här kan du kika om du har snabba frågor att få svar på. De här modulerna är uppbyggda på följande sätt. Om vi kikar på rubriker exempelvis. Först så kommer det kort information.
till det här själva, hur använder jag rubrikerna i mallen. Sedan har vi lagt in en instruktionsfilm där vi visar hur det funkar. Så du kan välja antingen att se på filmen eller så kan du också välja den skriftliga versionen av filmen. Det är helt enkelt en skriftlig version av det som sägs i filmen. Så du kan välja vilket media som du vill kika på. Vissa moduler har lite mer innehåll, exempelvis tabeller och figurer. Vi kan kika hur det ser ut om vi går in på tabeller. Här har vi då först hur lägger jag in tabeller. Det finns en film som du kan kika på. Eller så kan du ta den skriftliga versionen av filmen. Sedan har du tabellbeskrivning, hur du gör det. Också en film eller en skriftlig version. Och på samma sätt med tabellförteckningen. Så du kan välja på vilket sätt du vill kika på den här informationen. Vi hoppas att den här Canvas-guiden kommer att hjälpa dig att skriva i uppsatsmallen. Och har du några frågor så hör gärna av dig till SLU-biblioteket. Vi hjälper gärna till. Lycka till med ditt arbete!